på er, kära vänner. Joel här. Enligt Aftonbladet TV. Som jag kommer klistra in. Så enligt deras källor. Så kommer regeringen att ge besked om att nöjesparken inte får öppna i år 2021. Men det är bara påhitt. De bara säger så för att det är att luras. Och den här kanalen är fejk. Ja. För de har inga videor och inga prenumeranter på. Och den publicerades 5 december 2020. Alltså förra året. Mm. Så det de säger stämmer inte. Mm. Jag vill bara tala om det för det. Så att ni vet. Nöjesparker kommer få öppna i år. Så det är helt lugnt. Mm. Ja. Så ni behöver inte vara oroliga. Ligga för att 2021 kommer bli som 2020. Det kommer inte hända. Det kommer bli öppning av nöjesparker i år. Det kan jag garantera. Mm. Ja, då önskar jag fortsatt fin måndag. Ha det bra. Hej då.